ord och bild till prisutdelaren Hans Kungliga Höghet prins Daniel. Mina damer och herrar, det är måndag kväll i januari. I vanliga fall skulle den här kvällen inte bara vara idrottsgala, utan också en träningskväll för många tusen barn och ungdomar. I vanliga fall skulle idrottshallar runt om i Sverige fyllas av ljudet från springande fötter, studsande bollar och tränarnas rop. Bra, kom igen, du fixar det här. Det skulle hoppas under basketkorgar, över ribbor och från trampoliner. Nya hinder skulle klaras, rädslor övervinnas. Självkänsla och gemenskap byggas starkare. Men ikväll, då är det inte så. Ikväll står ishallar, simhallar, gympasalar och ridhus tomma och tysta i väntan på att pandemin ska avta. Så är det, just nu. Men vid någon tidpunkt, förhoppningsvis snart, kommer det att förändras. Och då är det dags att växla upp. Vi ska självklart stötta våra barn och unga att snabbt komma tillbaka till sina aktiviteter. Men låt oss samtidigt ha chansen att höja ambitionsnivån. Låt oss ge alla barn och unga chansen att leva ett aktivt liv. Och då menar jag verkligen alla. Vi vet idag att barn och unga med funktionsvariationer mer sällan än andra deltar i organiserad idrott. Att de ofta är rädda att inte känna sig välkomna. Och att deras möjligheter att idrotta ser väldigt olika ut i olika delar av landet. Här har vi ett stort jobb att göra. Tack och lov så finns det många förebilder att ta efter. Fantastiska individer och föreningar som tar ställning för barns hälsa. Och som skapar rörelsemöjligheter där andra ser hinder. Det är de förebilderna som Generation Pepp och Riksidrottsförbundet vill lyfta fram med priset Årets Peppare. Mina damer och herrar, vi har en vinnare. Och motiveringen lyder: Årets vinnare har skapat naturliga mötesplatser med fokus på gemenskap och rörelseglädje, där man får vara precis den man är. Med passion och ett brinnande engagemang förändrar årets pristagare vardagen där det behövs som mest. Priset Årets Peppare 2021 tilldelas Bara Vanlig. Bara Vanlig är en löpargrupp där alla kan vara med oavsett förmåga. Vi riktar oss till barn och ungdomar med funktionsvariation, funktionsnedsättning. Oavsett om du har rörelsehinder eller om du har en psykisk funktionsvariation så är man välkommen. Alla kan vara med på våra träningar. Jag startade Bara Vanlig på grund av min dotter Melina. Hon är min största förebild i livet. Trots hennes kramper så kämpar hon varje dag. Hon är den personen som aldrig ger upp. Är det kul att vi har startat Bara Vanlig? Ja. Är det du som har grundat Bara Vanlig? Ja. Har pappa gjort det? Nej. Nu kör vi igång uppvärmningen och tänkte jag fråga, är det någon som är sugen på att hålla upp? Tore är sugen på att hålla uppvärmning. Då följer vi efter vad Tore gör. Här gör jag inte övning som är så här, ja. Ja, den är bra. Det är våran klassiker. Jag gör lite så här, ja. Och sen gör jag hela tiden den här, ja. Och den här, ja. Och den här, ja. Det är snyggt, kom igen! Snyggt jobbat, superbra! Innan Bara Vanlig så tränade jag nästan ingenting, bara i skolan och på idrotten. Och då kände jag mig inte speciell riktigt, alltså, eftersom att jag var mobbad för min diagnos. Jag känner mig lite annorlunda ibland och det gör ju att jag kan ha svårt med att skaffa vänner och sånt. Men i Bara Vanlig så har liksom alla en diagnos och då känner man sig mer i den här gemenskapen. Bara Vanlig gjorde så att jag fick liksom ny kraft igen och liksom fick nya vänner som är liksom som jag. 2016 startade jag Bara Vanlig på Hällasgården. Jag trodde inte i min vildaste fantasi att vi skulle finnas på 7 ställen i Sverige. Vårt mål är att vi ska bli rikstäckande 2021 och vi är på god väg. Hej, det här är en av grundarna till Bara Vanlig, Melina. Och jag heter Tommy och är Melinas assistent. Vi är jätteglada att ha vunnit det här priset. Eller hur är vi det? High five, Melina! Ska vi fivea till priset? Va? High five! Champion!
Ja! Ja! Wow, säger jag bara. Jag har en liten fusklapp, så ni får hålla till godo. Wow, vem hade kunnat tro det här med Lina när vi startade 2016? Nu finns vi på 7 ställen. Helt otroligt. Det här priset är till de osynliga. Det är de som inte riktigt passar in i samhällets mall. Det är de som har svårt att få kompisar och uppleva rörelseglädje. Det är de som samhället skär ner resurser och stöd på. Det här priset gör kanske att samhället vågar se olikheter som en styrka istället för svaghet och acceptera att vi alla egentligen är rätt lika. Priset är till er deltagare som vågar göra nya saker. Priset är till för er för att ni vågar vara er själva. Samhället har mycket att lära sig från er. Tack för alla framsteg och skratt och rörelseglädje ni ger oss varje träning. Tack alla ledare, ni är fantastiska som håller i löpargrupperna och ser våra deltagare för dem de är. Tillsammans lär vi oss nya saker av varandra. Tack alla anhöriga, assistenter och personal som peppar, pushar och möjliggör rörelseglädje och gemenskap. Tack teamet, det är bara vanligt. Malin, vår projektledare. Alexander, Kevin, våra kommunikatörer. Tack styrelsen för ett fantastiskt jobb ni gör. Ni är otroliga. Tack Susanne, min underbara klippa som stöttar mig hela tiden. Tack Melina för att du startar bara vanligt. Du är bäst. Tack Riksidrottsförbundet, Generation Pep och juryn och ni som har röstat på oss. Stort tack. Tillsammans är vi bara vanligt.